vi kan ju börja med I've never had this. Det kommer bli mycket tyvärr. Ananas S. Ja. Vi har ju banan i S-tier. Vi har ju vindruvor i S-tier. Pineapple är inte S-tier. Pineapple är A-tier. Banan är det bästa som finns. Banan är det bästa som finns. Du har ju banan och vattenmelon i S-tier. Passionsfrukt är ju inte supergott, eller? Mannen, har du inte ätit då? Nej, jag tycker de ser så läskiga ut. Jag ser dem varenda gång jag går in i affären. Men jag tycker de ser så läskiga ut. Jag har aldrig ätit dadlar. Jag vet inte ens vad det är för någonting. Nej, S-tier. Nu får vi ta det lugnt. Blueberries kan inte dra åt helvete. Jag hatar blueberries. Blackberries kan inte dra åt helvete. Coconut kan inte dra åt helvete. Cherry är riktigt jävla delig. Grapefruit kan inte dra åt helvete. Red grapes. Lime. Nektarin. Sure. Grönt äpple. Cherry smakar ju Dr. Pepper. Va? Kollade du datumet på den Dr. Peppern? Man. Det var, eller hade, den hade stått ett tag kanske. Det ser ut som en fem. Varför hatar ni på min te? Jag är inte klar. Det här är ju bara preliminärt. Och sen får man väl ändra. Det här är ju inte fast i sten. Citron kan ju dra åt helvete. Kiwi är delicious. Aprikos är delicious. Orange. Apelsin är ju... Kiwi är fan också bra alltså. Och rött äpple är fan också bra. Plommon är riktigt jävla bra. Pomelo kan dra åt helvete. Raspberry. Peach. Päron är riktigt jävla bra. Passionsfrukt kan dra åt helvete. Gooseberry kan dra åt helvete. Gravenes, vad det heter på svenska, du kan dra åt helvete. Avokado är ju gott, men det är ju inte en, alltså det är ju en frukt. Jordgubbar är bra. Alltså sure, det är ju, jag älskar ju avokado, men det är ju inte vad jag tänker på en frukt, så den lägger vi faktiskt på där. I've never had this, bara för den kan jag inte rata. Det kanske passar in på frukt, men är det, jag tänker mig en söt frukt, så nej, det är inte en frukt. Tranbärsjuice är ju svingott. Ja, granatäpple. De är också goda, men nej, det behöver nej. Kumquat har jag aldrig haft, mulberry har jag aldrig haft. Blodapelsin är det absolut äckligaste som finns i hela jävla... Nej, men vänta, jag tror det är grape... Är inte grapefruit och blodapelsin samma sak? Jag var helt säker på att grapefruit var blodapelsin. Men grapefruit är ju för fan blod. Jag var helt säker på att det var samma sak. Men okej, raisins är ju... mandarin. Det är riktigt jävla bra. Red... Jag vet inte vad det är för något. Sour cherry och cherry, det antar jag är samma sak. Så att den där lägger vi där. Och raisins kvar, okej. Okej, okay, nu går vi igenom det här. Banan, man kan ju också lägga dem så här. Och vattenmelon är ju bästa i hela världen. Sen har vi nog mandarin. Sen har vi ju druvor. Och sen plommon och sen banan. Så banan är ju en S-tier. Det är ju en S-tier. Men den är ju den sämsta S-tier. Grapefruit är nasty. Men blodapelsin är typ samma sak. Är de inte båda två bittra så in i helvete? För det är det jag tänker. Jag tror det här är fake. Jag tror att det här är fake. Jag tror att det är samma sak. Jag tror de försöker dra en fuling på mig. Men det där är jag nog ganska nöjd med S-tier faktiskt. För vattenmelon är ju the undisputed champion of the world. Vattenmelon. Tyvärr så är det ju svårt att få en bra vattenmelon. Det är riktigt svårt att få en bra vattenmelon. Men om du får en bra vattenmelon. Och tangerine vet jag inte vad det är, men det ser ut som en mandarin. Och mandarin är också det bästa. Bästa typ av melon då? Honungsmelon? Nej, vattenmelon är den bästa. Men ja, du har ju honungsmelon. Och nätmelon. Det finns ju jättemånga olika. Och honungsmelonen är, yes, den är efter vattenmelon. Okej, A-tier då. Nu då, vet jag inte om det här är sant heller. Var är avokadon? Ja, men jag la avokadon här på I've never had this. I've never had this bara för att jag... Det kanske är en frukt, sure. Men jag menar, jag tänker inte på... För tomat är väl också en frukt. Men jag menar, det är ju inte det man tänker på. Jag menar, jag lätt topp... Ja, men... Okej, okay, om vi säger så här då. Ni har en myskväll med samborn. Vad sa, men hur fan ska vi slå på Top Gun, eller ska vi titta på Top Gun? Ah, ja, fan, jag hämtar chipsen. När du är i köket, älskling, kan du ta med en skål med avokados också? Case closed, eller?
För avokado kanske är en frukt, men det är inte en frukt. Vart skulle smultron vara? Smultron? Är det sant, Urk, du som kan allt? Smultron är väl bara en bebis jordgubbe, är inte det? Tjejen googlade nyss att avokado är fan ett bär. Det sjuka är ju att tomat är ju en frukt, tror jag. Ja, det är det. För jag har en quote. Vad är det för quote? Jag brukar tänka på den. Så jag borde ju veta den. Den lyder ju så här. Vad är skillnaden på kunskap och visdom? Kunskap är ju att veta att tomat är en frukt. Men visdom är ju att veta att du inte stoppar en tomat i en fruktsallad. Gillar jag. Jo, men smultron är ju vilda. Ja, okej, är det kanske där? Är det det som är the definition? Jag trodde det bara var att... Okej. Men smultron är inte så förtjust i faktiskt. Jag tycker inte de smakar någonting. Men vad har vi här då? A-tier. Persimmon är ju fruktansvärt gott, men jag äter det ju fucking aldrig. Mango är ju bäst. Vad skulle... Jag vet inte vad det är, Urk. Vad är ens ett kråkbär? Nej, vad vidrigt. Mango är ju det bästa. Cherries är ju satans jävla bra. Apelsin är ju fruktansvärt jävla bra. Som nu då. Jordgubbe. Grabben har jag ingen aning, Urk. Och jag vet inte om jag vågar googla det heller, eftersom att... Ja, jag vet inte om jag vågar googla det. Men nu då, jordgubbe. Alltså en jordgubbe av sig själv är väl inte så gott. Det är ju inte så gott. Alltså en jordgubbe är ju bara gott med rågrädde och jättemycket socker. Och jag vet inte om jag ska blanda in grädde och socker i tierlisten. Då har ju systemet fallerat. Kråkbär låter så... Yes! Det låter som en snokråka. Vart lägger du ord? Jag vet inte, aldrig ens hört talas om de här orden, Urk. Men där är jag ju nöjd med S-tier och A-tier. Är jag nöjd med. Vad i helvete är det här? Det är ju blåbär ju. Det är ju till och med en blåbärsbuske. Nej, det är det inte. Det är inte en blåbärsbuske. Blåbärsbuskar har ju små blad. Här har jag aldrig sett Urk. Här vet jag inte vad det är för någonting. Urk har en egen bärodling med utrotade arter. Yes. Ni vet det där valvet i permafrosten i Norge. Som håller där flera miljoner av alla frön. Bara utifall världen skulle så här, gå under, så finns ju alla frön där. Och det har ju Urk också i trädgården, fast med bär. Utrotade bär. Kråkbär är ju hur vanliga som helst. Kråkbär, lingon och blåbär är ju det man trycker när man... Mina grannar ord. What the fuck? Vart fan bor ni, boys? Jesus Christ! Odon är dock lite giftiga, så man får inte äta för många. Vart lägger du röda och svarta vinbär? De kan ju dra åt helvete. De ligger ju här, de. Blackberries. Och sen är väl det här är väl också krusbär. Men finns det inte röda? Ja, det där kanske är de. Nej. Men de lägger jag... Alltså, jag hatar vinbär. Så de... Ja, här. Black Red. Det kanske är de. Där är de ju. Rabarber. Alltså, det är ju gott om du har med dig en liten plastpåse. Du har ju en liten plastpåse. En sån här frys... Sån här 2 liters frysplastpåse med lite strösocker i ficka. Och så hoppar du över staketet. Pallar en rabarb. Och så doppar du den i påsen. Du har ju en påse med socker. Och så doppar du den i socker och så äter du. Men, nej. Jag gjorde det mycket när jag var liten. Men, nej, rabarber är... Det här är ju inte en färdig tier list, märker jag. Eftersom att det finns ju väldigt mycket frukter och bär som inte är med här. Men nej, rabarber är ju nog... Ja, jag skulle nog säga efter faktiskt. Mango, cherry, orange, red apple, pineapple, kiwi, strawberry, persimmon. Jag ska skicka en påse med... Du har ju för fan nyss ut och sagt att de är giftiga, för fan. Killen ska... Så du mordhotar mig, alltså. Jag blev nyss mordhotad live på internet. Rabarber pie dock. Jag vet att folk tycker det, men folk har fel. Nej, odon är de... Ja, yes. Jag tar tillbaka allt som jag sa. Pie med vaniljsås. Not a sponsor, by the way. Du, pie. Alltså, det behöver inte ens vara... Jag vet vad, man ja man. Det behöver inte ens vara en frukt. Vi gjorde det när vi var små. Vi gjorde bara smul. En smul pie. Och så var det bara det. Det var bara smul pie. Och så vaniljsås.
Ingen frukt. Det var bara smulpaj det. Kör läsk till. Ja, men vi urkar. Ta ett lugnt nu. Är vi nöjda med det här, eller? S-tier är jag nöjd med. A-tier är jag nöjd med. B-tier. Nu ska jag ju bara försvara mig själv. För B-tier här. B-tier är ju absolut inte dåliga frukter. Jag menar, jag älskar ju äpplen. Och päron är ju fucking det bästa som finns. Så B-tier är ju en halv millimeter under S-tier. Jag menar, vi har ju S-tier här. Och vi har ju B-tier där. Ni såg inte ens att jag flyttade handen. C-tier där. Nu är alltså S, A, B är ju exakt samma. Och sen C, nu är vi liksom här nere. Nu har det dragit ett jävla leap. För lime och nektarin och peach. Nej, men russin ska inte vara där. Då ska ju russin vara där i så fall. Russin, jag tycker inte om russin. Men här, lime och nektarin, de kan ju dra åt helvete. Och blueberries, blackberries, gooseberry, det här är ju absolut, kan ju dra käpprätt åt helvete alltihopa. Russin är nice, men man får diarré väldigt snabbt. Får man? Det har aldrig jag fått.